Vi ska åka nu en kryssning med Gabriella från Stockholm till Åbo via Långnäs och Mariehamn. Jag och ersätter Viking Grace. Vi börjar med att checka in. Nu har jag checkat in och är dags att kliva ombord på fartyget. Bästa passagerare. Fartygets befälhavare med besättning önskar er välkomna ombord på Viking Lines MS Gabriella. Dörrarna till bildäcket är låsta under sjöresan. MS Gabriellas hela besättning önskar er en angenäm sjöresa. My share of heartache. I have experienced the journey's ups and downs. It's been a while since we parted, and God knows that I have missed you. Du har stigit ombord och är dags att kolla in hytten som är på däck 11. Då kollar vi in hytten och vi har en bäddsoffa med ett litet soffbord. Och här hittar jag också en fåtölj. Här i hytten hittar jag också en stor tv-apparat. Det är bra om vi vill kolla på tv. Och självklart finns det lite glas och det innebär ett kylskåp med fria drinkar. Här finns en flaska med vin, lite Lappenkulta, vatten, Coca-Cola och Fanta. Eftersom det är lyxhytt finns det självklart också en dubbelsäng. Ja, annars är det ingen lyxhytt. Här hittar jag handdukar, en badrock, trippla kuddar, filt och lakan. Och bredvid sängen finns en sänglampa och så hittar jag en hytttelefon med ett litet sängbord. Här finns det eluttag, USB-uttag och USB-C. Här hittar jag också en tv-apparat till. Ja, det är bra om jag vill kolla på tv i sängen. I hytten finns det också ett litet skrivbord med en fåtölj. Här hittar jag också en spegel och eluttag. Då kollar vi in balkongen och jag har 3 stolar. Ja, det var ju lyxigt. Så då kan 3 personer kolla på den vackra utsikten. I hytten hittar jag också en hårtork och lite galgar. Här finns också en skohylla och papperskorg. I hytten finns det också en termostat om det är för varmt eller för kallt. Och så kollar vi in toaletten. En ganska stort badrum har vi i den här hytten. Vi har självklart en toalett. Och så hittar vi en dusch och en duschdraperi. Här finns också ett jättestort handfat med spegel. Här hittar vi också pappersmuggar och tvål. Här inne finns också en papperskorg. Och glöm inte heller att prenumerera på min kanal. Då har vi kollat in hytten och nu lämnar vi Stockholm och åker till Åbo via Långnäs. Och är dags för buffé!
Nu äter buffé och dags att besöka taxfree. Och är det borta mer än 20 timmar, då är det skattefritt. Ja, nu har jag varit på taxfree och idag hittade jag en påse med finska chips med smak av chagrim en honung. Ja, alla gillar ju chips. Och sen hittade jag också Willy Viking godis med smak av toffee. Ja, alla gillar ju också Willy Viking. Och sen hittade jag också en Viking penna. Ja, alla behöver ju pennor. Men nu ska vi till Club Mar. Idag är det Shine Out som är på scenen. Det var Sofia och Mikko som tjafsade om hur de skulle dela på den stora smörgåsen de hade fått till frukost. Och vad jag får till frukost, det får vi se imorgon. Efter dansen i Club Mar är dags att lägga sig. Då vi ses igen, då är det morgon och vi kommer till Åbo. Vi kommer också lägga till på Långnäs under natten. Men nu säger jag godnatt.
Ja. Klockan är nu 6:30 finsk tid. Buffé på däck 8 samt kafén och taxfree på däck 7 är nu öppna. Utställningen har börjat, men ni har hytten till förfogande ända till Åbo, dit vi ankommer om en timme. God morgon. Nu är klockan 6:30 och nu börjar ställa hytterna för dig som ska av i Åbo. Bästa passagerare, vi anländer till Åbo om cirka 30 minuter. Landstigningen sker vid däck nummer 5 och 7. Vi ber våra bilpassagerare att uppsöka sina fordon på bildäck. Vi ber alla passagerare som avslutar sin resa här att lämna sina hytter för städning. Viking Line tackar er för denna gång och önskar er välkomna åter. Och nu ankommer vi till Åbo. Vissa kliver på, vissa kliver av. Men jag stannar kvar och åker tillbaks till Stockholm. Och nu lämnar vi Åbo och åker tillbaks till Stockholm via Mariehamn. Och är dags för premiumfrukost. På premiumfrukosten så får du en varmrätt till bordet. Här kommer solen fram igen. Nu är det premiumfrukost och är dags att besöka spa-avdelningen.
Bästa passagerare, vi anländer till Mariehamn om cirka 10 minuter. Landstigning och fartygsbyte sker via däck 5. Vi ber bilpassagerarna till Mariehamn att uppsöka sina fordon på bildäck. Alla de passagerare som är på dagskryssning och ska vara tillbaka i Åbo ikväll har fartygsbyte till Viking Glory. Och nu kommer vi till Mariehamn. Vissa kliver på, vissa kliver av. Vissa åker tillbaks med Viking Glory. Men jag stannar kvar och åker tillbaks till Stockholm. Och nu lämnar vi Mariehamn och åker tillbaks till Stockholm. Och vi ska se vad mer finns att göra på fartyget. Och vill du fika? Finns Coffee and Joy. Och gillar du inte taxfree? Då finns Kitsch Shop. Ombord finns förvaringsboxar och bagagerum. Vill du vinna pengar till taxfree? Då besöker du kasinot. 865, Olof 65, O 65. Gideon 53, Gustav 53, G53. Berta 10, Bertil 10, bil 5. För alla barn, ja då finns äventyrskojan. Har du tur kommer Willy Viking. Och här kan du också spela PlayStation.
Och gillar ni inte buffén? Då finns andra restauranger som Bistro Tek. She says something, I say go. I say yes, but she says no. I want to rock you on. Sen kan du alltid besöka Vinbaren. Yes, they all come to see me, arms reaching, smiling sweetly, spirit to touch the green, green grass of home. The old house is still standing. The paint is cracked and dry, and there's the old oak tree. Vill du spela spel? Då besöker du Game Room. Och då ska du ha en sån här. Ombord kan du gå på konferens. Ombord så finns det ett bildäck. Då är det dags att ta en drink i Upstage pub. Och är det barn, då ska du ha en sån här. För då får du fria drinkar. Sen kan man alltid njuta av en drink på soldäck. Bästa passagerare, städning av hytterna har påbörjats. Ni har ändå hytten till förfogande fram till Stockholm. Och nu när vi börjar närma oss Stockholm, ja då börjar de städa hytterna. Bästa passagerare, vi anländer till Stockholm om cirka 30 minuter. Landstingen ser via däck nummer 5.
Vi ber våra bilpassagerare att uppsöka sina fordon på bildäck. Viking Line tackar er för denna gång och önskar er välkomna åter. Och nu ankommer vi till Stockholm. Vissa kliver på, vissa kliver av. Jag ska kliva av. Fartyget åker strax tillbaks till Åbo. Nearly 20 years ago, I heard a thing called rock and roll. It hit me right between the eyes and left me almost paralyzed. I bought me records by the store, and even then I wanted more. I thought myself to reel and jive, and should it get it organized, I can jive, I can jive. Och jag hoppas att du gillade kryssningen med Gabriella. Ge filmen tummen upp och prenumerera om du inte gör det. Klicka klockan. Gillar du den här filmen, se också när jag åker med Gabriella till Visby. Det här är Alexander Williamson på YouTube.